What's up, gang? I'm out here in downtown about to do a film job. It's a running race called Söderrund, and it's the best weather of it all. Like, summertime, everybody's out enjoying their time, so it's gonna be wonderful to catch this vibe. It's gonna go down right here behind me. Tja gubben, hur är läget? Det är bra. Hur känns det nu? Det känns bra att vara här. Det är grym stämning. Nu är det bara komma runt så man får pizza och öl efteråt. Mm.